Här sitter vi nu på bussen. Blir omkörd av bilar för bussen går så jävla sakta. Och betittar den förbiflyende vegetationen och dess molniga överdel. Landskapet är vackert på läget. Mitt på den högra sidan, nej vänstra blir det förstås, av bussen. Vi kan genast titta på ett träd och ett hus. Och sen så begår vi oss snabbt och säkert så här lite whoosh. Och där ser vi Jonas Ahlströmer. Ni vet han som uppfann potatisen eller hittade dem i jorden någonstans på 1800-talet. Fast lite nu slår jag i huvudet också. Nu betittar vi den andra sidan av vägen. Och här har vi djur som leker med sig själv. Nej, med sin telefon. Ja. Och sen har vi lite grejer här. Det kallas moln. Vi kan ligga här och titta på skyarna. Medan husen fladdrar förbi. Här är inga som helst bilar på den här sidan. Men där har vi Jonas bakhuvud. Där är han framifrån. Och så vet jag inte vad vi ska titta på. Vi tittar på Christer. Han sitter där och dväljer medan bilarna susar förbi på bägge håll och kanter. Där kommer en ambulans. Usch, nej, slänger vi av. Kram!